Mulka. Han funkar asbra. Domination. Så. Det smäller! Han är distinguished. Ja. Okej, okay. Du är medic, vad ska jag vara? Ska jag vara support? Ja, kör support, då har vi allt vi behöver. Fucking dö! Tar du med den där eller? Ja, jag försöker, men hon vill inte dö. Oh my god! Jag har 5 HP! Och sen, jag har 5 HP! Ja, förlåt, jag dog! Vad är det för jävla medic? Mannen. Nu okej. Okay. Nu ska jag uppa mitt game. Nu kör vi på riktigt. Ja, en gång till så får du sparken. Nej, en gång till så får du sparken. AAAAAAH! Lavad. Härligt. Squad savior bomb. Nej, han... Nu! En man. Men hur fan! Det blir inte mycket bättre än så. Men fan vad jag dör hela tiden. Nej, men vad fan. Jag brinner! Vad ska du? Jag tar en liten runda här. Jaså, vi har ju varken A eller C. men vi har det emellan i alla fall. Killar. Jag springer runt, ja. Det gjorde de också. Han dog inte, okej. Okay. Men du lever. Jaha. Åh, det är man här! Ta honom ska jag. Ja, han precis tar honom. Jag sköt honom. Har du hört den här låten? Eller, det är klart du har hört den. Det är en av mina julfavoriter där faktiskt. Mhm. Vilken? Det är den där... Med jul, ge mig! Med jul! Nej, vad fan är det för något? Låter så jävla... Vad fan är det för något? Med jul, ge mig! Med jul! Och så kan jag inte mer. Tog honom. Mörda! Åh jävlar. Mörda! mörda då! Oskar. Mörda! Måste ta B, Oskar. De mördar mig. Vi måste ner i skiten. Kom nu. Ja, jag kommer. Det är en man i trappan. Han tittar fram snart. Den bara snart. Det är lugnt, jag tar honom inte. Åh, jävlar! Det är lugnt, jag tar honom inte. Vi kan springa in. Ja, det är folk här! Någonstans. Ja, men kniv! Tog du han? Nej, han ligger runt hörnet. Han kollar ut mot dem. Ja, men jag knivar. Där dog du! Då tar vi B. Är det A, säger jag? Vad fan? Kan jag ta honom tillbaka? A. Han tog B nu i alla fall. Det vill vi inte. Nej, jag blev... Bajonettad. Det är lugnt, jag knivar han inte. Spring mot A! Det händer grejer. Ja, jag tar A nu i alla fall. Helt själv. Jag tog. Ja. Eller, jo, både I och på. Två headshots. Åh, oh, shit, det är man här! Jag såg det. Han tog mig. Nej, ta... Ja, 13 HP, Oskar. Ja, jag kan inte göra så mycket. Kommer. Lev! Tack ska du ha! Nej, Charlie! Det får vi inte... Harambe was innocent? Vet inte vem Harambe är. Jag känner igen det. Gorillan som blev skjuten. Har du sett honom när köttglasen? Ah, för helvete! Jag fick en bartepack! Nej. Shotglass. Har du det? Nej, jag tror inte. Harambe. Harambe took a shot for you. Åh, oh, nej. Så är det. Du? Jag håller mig mellan C och A. Det är fan asbra. Bara en raksträcka. Eller det är ju en krök. Det är en kröksträcka. Får kolla A igen. En kille vi har! Jag tog han. Mördar han. Mörda. King. Ta A. Okej.
Kan jag försöka skjuta ett träd? Dö! Dö! Skjut en kille typ 10 gånger i ryggen, han dör inte. Vilken jävla rygg han måste ha. Lite mer choklad, ja. Oh my god! Mörk choklad! Hämta det. Mm, mamma. Åh nej. Åh oh shit, den är oöppnad. Oh my god. Den mannen är jätteseriös, kolla på honom. Xylumbarotorx. Jag för mig, nu säger jag inte vad jag order. Det är coolt. Han tar flaggfältet på allvar. Ja. Ja. Som tur är så är någon som gör det. Visar du? Vissla till mig. Vissla, vissla. Kan du vissla, Johanna? Ah, dö inte! Brinner! Ah, jag brinner, men släck mig då! Kan du brinna, Johanna? Kan du brinna? Sån jävla delay av den här gasen. Av, hur är det med betoningen, Daniel? Gasen. Gasen. Är du när? Jag går bakvägen. Jag går bakvägen. Där kan man gå här. Nej. Helvete, jävla skit. Fan. 1 av 3 för detta. Aj, man! Jag tog männen. Jag resade. 2 meter från mig. Min arm var inte tillräckligt lång. Nu tar vi B. Jag dominerar B. Dominerar bakvägen. Dominerar. Okej, jag ska bara dö. Bland... Jag blir bludgeonerad i alla fall. Bludgeonerad? Ja. Du vet när man bludgeonerar folk med en mase. Med en mase. För helvete. Åh, jag fick en... Obtain 100 kills with Jambalaya. Obtain 100 kills. Med Jambalaya. 100 kills. Jambalaya knife. Jambalaya knife. Request order. Fan vad seriös han är. Så sa du, fan vad gumman är, Xylumbarotorx. Vad ska vi dominera, Nadine? Dominera? Vad ska vi dominera? Ja. Ja. Se! Love you, Xylumbarotorx. Jävlar. Det sitter så fint på tungan. Det bara rullar av. Ska det ta... Åh, oh, nu! Det flows the tongue really smooth. Daniel! Ja, vi tar... Så tar jag så väljer jag B. Vi tar A. Ta A. Åh, det är en man här! Jag får inte ja, jag dog. Vad fan, det var taggtråd. Helvete. Snubbla på tråden! Ont i fötterna. Oh. Jag spanar på dig om jag kan. Yes, jag kan! Daniel, jag kan! Jag är här nu. Lyktig. Ta kaka, mitt barn. Nej! Du, nej, fan. Tömmen är inte här. Det är ju håll han med liv. Det är planen. Knack, knack, vem där? Xlum, snick, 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 snick. Lev. Ska jag väl se? Han är bakom skjulet. Ja, jag dödade dem. Jag har fått 2 av dem. Han är bakom skjulet till vänster, vänster, vänster. Du är till vänster. Ja, där är en kille! Ja, men jag pratar ju med dig, vad fan! Jag spanar på Slusherous Mutiners. Jag ska göra det jag bäst på. Jag ska planka. Planka, planka. Oxfilé, planka. Ja. Skynda, skynda. Man på taket. Kan det vara Karlsson? Mera vin! Mer vin, ge mig! Mer vin! Mera vin!